när man koncentrerar sig jättemycket på någonting för att verkligen hänga med, så använder man något som kallas för arbetsminne. Det är hjärnans arbetsminne som hjälper dig att komma ihåg och jobba med information under korta stunder. Som till exempel när du läser, räknar matte eller lyssnar på någon som pratar. Alla kan ha problem med arbetsminnet ibland. Till exempel när man har sovit dåligt och är trött. Eller om det är mycket runt omkring som distraherar. Men för somliga är det ofta jobbigt. Och då kan det bli svårt att lära sig nya saker. Forskare har sett att det är väldigt vanligt att ha problem med arbetsminnet. Att många elever i varje klass har så stora problem att det blir svårt att hänga med. De har också sett att hur smart man är inte spelar någon roll för om man har ett bra eller dåligt arbetsminne. Det är alltså många som är jättesmarta men har svårt att koncentrera sig. Men det som är så bra, det är att forskare också har sett att alla faktiskt kan träna upp sitt arbetsminne med CogMed. Så det blir lättare att fokusera och hänga med. CogMed är ett program med många olika övningar där du får använda arbetsminnet för att komma ihåg olika saker. Till exempel var på skärmen lamporna tändes eller från vilka av kratrarna som det kom gasmoln. När någon vill träna för att få starka muskler så måste den göra övningar som är så tuffa att det känns i musklerna. På samma sätt är CogMed gjort så att du som tränar hela tiden ligger på den nivå där ditt arbetsminne får en bra träning. Forskarna har kunnat se att det är när man fortsätter att kämpa med något som är svårt som hjärnan utvecklas som mest. När du har tränat färdigt får du spela Robo Racing och racea med roboten Sten mot andra robotar på olika banor. Alla som tränar med CogMed har en coach som hjälper till att ge stöd och tips under träningen. Tillsammans kan ni titta på olika grafer för att se hur träningen går. De flesta som tränat CogMed ser förbättringar efteråt. Det är lite olika vilka träningseffekter man ser, men några saker kan till exempel vara att ha lättare att hänga med i klassrummet eller att komma ihåg att ta med rätt saker när man ska gå iväg på en aktivitet eller få bättre självförtroende. Vilka träningseffekter hoppas du på att få se efter CogMed?